mitt i jävla slagerpodd! Och nu har semi två varit! Och vad känner man då? Ja, helt okej. Ja, det var ju inte semi ett. Nej, semi ett är svår att slå. Alltså det känner man ju verkligen. Jag känner spontant så här. Vi har inte sett vinnaren i semi två. Nej. Om inte kanske ett av Big Five-länderna som syntes. Exakt. Jag refererar till Frankrike. Frankrike kan ha en chans, men det får vi ta senare, känner jag. Semi två... Levererar den då? Alltså en bra program. Semi 2 är ett väldigt bra exempel på en bra deltävling. Ja, verkligen. Skulle det, för det finns vissa deltävlingar vissa år är Alltså med helt katastrof. Det här är ändå den här höll en bra nivå. Ja. Saken är bara att semi 1 som var i förrgår. Ja. Den är helt galet bra. Och det är där, vi kan alltså jämföra. Det är där jag tror vi har vinnare. Jag tror också vi har vinnare där. Men okej, vi tar programledarna. Jag vill säga som vi sa i förra avsnittet. Mer fenomena. Ja, mer mena. Eller vad hette hon sa du? Fenomena. Fenomen. Hon är fenomenal. Fenomenal, ja. Fenomenala mena. Eller hon är alltså, jättekul, man får knappt se de andra. Hon äger. Ja, hon äger verkligen. Men jag tycker ändå att de andra tre, när de väl syns, tycker jag ändå att de är okej. Jag gillade den här lilla delaktningen när de dansade till olika till Eurovisions utveckling i dans. Men det var ju Mena också bäst. Ja, de började dansa, hoppa lite och sen kom Mena och bara nej, jag vill inte dansa. Och så bara, euphoria. Ja, alltså. Hon är skithärlig, gör den här grejen. Ja. Jag kan inte göra det lika bra. Det liksom svänger runt. Något sånt, jag vet. Vi får träna på den. Det enda som är dåligt är väl den här journalistgrejen. Planet Portugal. Återigen, eller jag vet inte om jag nämnde det i förra avsnittet. Men det första jag tänkte var. Det känns lite som de försöker kopia Linda Woodruff. Som var 2013. Alltså Sarah Dawn Finer. Karaktär. För det var en kvinna då på EBU, alltså Linda Woodruff, spelade också Sarah Dawn Finer, som var lite halvtaskig på engelska och skulle visa så här funkar Eurovision. Och det känns som det är lite samma grej där. Bara att skämten känns mer som att de är vinklade för att den portugisiska publiken ska tycka att det är kul, för jag förstår inte referenserna. Nej, jag tror inte heller referenserna, så det är väldigt svårt, men det är ju det enda som är så här riktigt strykte där. Men okej, vi går igenom de 10 kandidaterna som gick till final. Och ser om det är några vill vi nämna. Yes! Ja! Den första som gick vidare är Serbien. Serbien, jag tycker jag det är tycker, roligt. Ja, vi behöver lite av det här. Den har själ i sig. Och den har serbisk själ i sig. Exakt, här är och den nationallåt. Serbiska körsångare. Vi touchar inte på det, de var inte lika extrema. Nej. Men Serbien, det kanske vi har nämnt förut, har en grej av att körsångarna alltid går fram, de går och så, vi är här för och det är någonting som är väldigt typiskt Serbien. Ja, och den här liksom, att de sjunger på sitt egna språk, att de har det här, jag vet det inte, behövs. Det behövs. Ja, det behövs. Men det är liksom som att vi behöver en poppig låt på engelska, vi behöver en rocklåt eller två, vi behöver lite metal, vi behöver allt. Vi behöver allt. Och så vi känner en karamellpåse. Ja, så jag är helt nöjd med att Serbien gick vidare. Jag är helt nöjd också. Och sen, nästa som gick vidare var Moldavien. Alltså det här numret. För det första, det som var riktigt kul när Moldavien gick vidare. Vi har deras backup-sångerska är Sara Lee som sjöng tillsammans med Björn Ranelid i Melodifestivalen. Ja, 2012, ja. Och när de då ska visa, hur glada de är, så filmar vi en henne av misstag. Ja, det var väldigt kul. Men den var ju, jag uppskattar den här så starkt. Det här numret var helt crazy. Ja, för låten är väldigt utdaterad, men det här, den gör mig väldigt glad. Det här har varit min guilty pleasure. För den är väldigt Eurovision 2003. Ja, runt där i början på 2000-talet. Ja. Och det här numret, det, som vi sa. Det var ju nytt och modernt och roligt. Som de sa där, programledarna, våra kommentatorer, Edvard och Selena och Sanna Nilsen. Sängkammarfars, skitkul! Ja, ett humornummer när det är perfekt. Och väldigt snyggt också. Ett smart nummer. De öppnade så här tre luckor och det var hon där, där och där var sångerskan. Ja. Och det såg jättekul ut. Det var liksom tråkarsfick och väldigt cheesy men så roligt. Ja. Den här var jag väldigt glad över. Ja, väldigt kul. Det kan behövas i den här alltså i finalen att liksom någonting som lättar upp lite.
Nästa som går vidare är Ungern. Ungern, alltså fy fan vad de var bra de där. De levererade. Jävlar, de har sån känsla på scen. Ja, och det var riktigt rock'n'roll på scen. Den här var riktig rock'n'roll. Och han skydiva och han liksom... Barfota, oftast barfota är fett där, speciellt som Rocky. Alltså det är inte vanligt, nej. Men alltså, snyggt, och så tonartsbyte har de ju också. De har det. De har allt, skitglad att de gick vidare. Jag hoppas det går bra för dem. Ja, jag hoppas, sen vinna kanske inte. Nej, inte men vinna. Ja. Men ja, lycka till. Ukraina. Och det, jag tycker ju om den här låten. Jag tycker om den. Jag tycker om låten jättemycket. Sångröst har han också. Ja. Men engelskan. Ja, vi har pratat om det här förut. Jag har knappt några ord. Nej. Kan du citera en rad ur? Alltså, då menar jag mer än five. Walking down the ladder. Walking down the ladder. Ja. Nej, men okej. Vi sa ju det att han skulle ta en kurs i engelska. Han har inte riktigt lyssnat på oss. Men du har en chans till på lördag. Ta en kurs i engelska. Ja. Så är vi nöjda. Jag är helt okej med att den här gick vidare, men det var inte min favorit precis. Jag tycker att... Jag hoppas ju att i finalen att han kanske kan stöta bort Benjamin. Alltså... Eller att de tar ut varandra. Eller att, Och Alexander Rybak där i mix. Nu går vi händelser i förväg. Ja, vi kan börja prata om Sverige som faktiskt gick vidare också. Ja, Sverige. Det var ju ingen skräll. Nummer 7 i finalen, jag tror det. Alltså att vi kommer komma på 7:e plats, väldigt oförtjänt. Allt högre än 7:e plats kommer jag bli riktigt arg på. Ja, men om vi ändå ska titta på det nu rent objektivt så är han ju väldigt proffsig. Och det är ett snyggt nummer. Mm. Så det är ju förståeligt att den går vidare. Men rent personlighetsmässigt så tycker jag också att han stått ut och Sverige skulle ha tänkt om. Jag tycker att, för det som stör mig, det är en fantastiskt bra låt och så. Mm. Det är att, och vilket jag tyckte flera av låtarna kändes som idag, var att de var så polerade... Mm. Och liksom bara, de var liksom designade för att vara bra låtar. Så att det här äkta i låten var borta. Och jag tycker inte jag hittar en äkta sida i den. Jag tycker att den känns, den är väldigt professionell. Mm. Men den är väldigt platt. Väldigt plastig. Ja. Ja, jag håller helt med. Det är en polerad bit av metall. Ja. Rakt. Helt perfekt liksom. Och det blir väldigt tråkigt att titta på i längden. Ja, lite häftigt första gången. Och sen Ja, vi har sett där nu. Samma sak kan jag säga om Australien som gick vidare. Ja, Australien. Hon är väldigt duktig. Men jag tyckte hon för det första sjöng sämre live. Ja. Tyckte inte hon hade... Låten, jag tyckte... Ja, men den gick inte igenom rutan. Den här blev också väldigt... polerad och så här. Den här hade samma som Sverige att ja men den kändes designad för att liksom vara tilltalande och sånt, så att den blev inte tilltalande för mig så. Nej. Så jag uppskattar fortfarande, som jag sa förut i tidigare poddavsnitt, hon är väldigt mjuk på scenen, hon är väldigt bekväm. Hon hennes sätt att röra sig var så flytande på scenen, och det uppskattar jag, för det tyckte jag var starkast än någon annan i år. Ja, jag tycker att hon är helt själv på scenen, men jag tycker ändå att hon äger scenen helt själv. Och det tycker jag hon ska ha en eloge för. Men jag har aldrig riktigt fastnat på den här låten, jag gjorde inte det nu heller. Men jag tyckte väl ändå att av dem som var ikväll så tyckte jag väl att hon tjänade att gå vidare. Men det är ingen favorit hos mig. Ett till statement, alltså jag vill ha hälften från semi 2 i den här semifinalen som kunde ha kvalificerat sig. Ja, semi 1 menar du? Semi 1, absolut, för det var många bra i semi 1 som åkte ut. Och många lite halvbra i semi 2 som gick vidare. Och sen en låt som har varit högt upp i oddsen, jag förstår inte varför. Norge gick vidare. Norge, alltså fan, den här är jag mest sur för att han gick vidare. Varför går Norge vidare? Han lever på att han heter Alexander Rybak. Ja, för låten är inte bra. Den har lite funky toner som kan vara lite coolt. Ja, musiken är bra. Och så fiolbiten, den är faktiskt snygg. Okej, men sen den blir så tjatig. Den blir jättetjatig och texten är så töntig. Men jag tycker han är töntig. Mm. Jag tycker han liksom ser ut som en liten barnunge som springer runt där och spelar liksom luftinstrument och grejer. Jag tycker det känns jättetöntigt. Det blir jättefånigt. Och jag tycker att det finns ändå några bidrag i kväll som inte gick vidare. Som förtjänade. Ja, istället för Norge. Så jag hoppas att okej, han gick vidare. Hoppas han kommer sist. Ja, av de skandinaviska länderna så är det Finland jag uppskattar mycket i år. Och Danmark. Danmark. Herregud vad bra ni är. Yes. De lämnar sitt märke där. Ja, verkligen. Lite, alltså det är de här Game of Thrones-vibbarna, Vikings. Det är tufft.
Det är kallt. Och det är snyggt. Det är snyggt. Om en kanske att den riskerar att bli lite tjatig. Men jag tycker de klarar sig precis från det. Ja, det tycker jag med. Och jag tycker han sjunger så jäkla bra. Och jag älskar det här mellanspelet. Jag tycker det är så snyggt. Ja, jag tycker ej. Full pott i Danmark. Hoppas de klarar sig bra. Och en annan, den här var jag nästan gladast av att den gick vidare. Slovenien. Ja. Slovenien har varit en stor växare för verkligen, mig. Jag tycker, och hon äger scenen också hon där. Och det är ett snyggt nummer. Du gillar dock inte... Nej, det här var så konstigt. Den här lilla pausen. Då det blev tekniskt fel. Jag vet inte vad som hände. Fast det var ju inte tekniskt fel. Det var stageat. Isak satt där och bara, det är stageat. Jag hade läst på det. Jag visste det. Så jag fick bara säga till dig. Det är lugnt. Ja, men jag fattar inte. Det kändes så omotiverat. Jag förstod inte grejen. Som de har förklarat. Det handlar ju om det här att låten heter ju Hallane. Som betyder tack, men nej tack. Ja. Och med den vill de avkasta sig samhällets normer och sånt. De vill klara sig på egen hand. De vill visa att de klarar sig utan musiken till och med. Det är människan som är i fokus. Att den kan fokusera. Där jag kan göra det här själv. Jag behöver inte din hjälp. Tack att du erbjuder, men nej tack. Ja. Och jag tycker den kanske jag ifrågasätter den starkt också. Ja, jag tyckte inte. Men jag tycker inte den förstörde mer nej. Än vad låten faktiskt gav mig. Nej, för låten är fantastisk, men jag kände ändå att jag hamnade lite ur groove och liksom så här, och så blev jag lite störd och så var jag lite sur över det. Så men jag tycker absolut att de förtjänade att gå till final och de är grymma och låten är svinbra, så men ta bort det där så jag. Ja, men det är väl för sent nu. Man får inte ändra. Och sist har vi ju Waylon. Lite country i final. Jag var så säker på att den skulle åka ut. Jag var ganska säker på att den skulle vidare. Jag satt och var lugn, filbunkar. Nej, jag och John, min pojkvän, satt och var såhär bara, snälla gå vidare. Så, ja! För jag älskar den här låten. Jag tyckte det var faktiskt ett riktigt snyggt scennummer. Det var avskalat och snyggt. Ja, jag tyckte det var snyggt. Väldigt bra. Och alltså, jag har inget klagomål på den här. Den här var faktiskt bra. Och då vill jag inte säga att den var som de här Sverige och Australien. Att de var stela. Utan jag tyckte den var cool. Ja. Det var inte min favorit ikväll, men den var högt upp. Ja, jag har den också väldigt högt upp. Jag tror det var tredje bäst för mig, tror jag. För jag måste säga att jag känner att jag är bitter. Eller jag är inte bitter, utan jag är... Jag visste att det här skulle hända och jag liksom tar in det. Jag är lite sur, för jag hoppades verkligen att någon av de här två... Jag hade två låtar som jag verkligen uppskattar. Jag har vetat länge att alla uppskattar dem inte som jag. Jag har varit beredd på att de skulle åka ut. Ja. Men jag är lite besviken, för jag tyckte de var bättre än många. Jag håller helt med. Men det är min smak också. Det är det som hände i Eurovision. Och dessutom, ingen av de här var längre än någon av dem jag ville skulle vinna. Nej. Men det var först och främst Lettland. Lettland har jag förstått länge. Jag sa i podden att jag tror att den kan gå vidare, men det var en väldigt svag tro. Och sen har jag pratat med dig och liksom det har mest varit att jag har velat så starkt att den skulle gå vidare, för jag känner med den låten, jag tycker om den. Och hon var väldigt, väldigt duktig live. Hon var väldigt proffsig och hon sjöng jättefint och ägde scenen. Men det kan jag förstå. Den jag är faktiskt dock mest ledsen över, det är San Marino. Ja. Och den här har jag också vetat. Jag hoppades, det sa jag, och jag kände nästan att nu det fanns en gnista i mig som hoppades i den. Ja, man. För det är ju, i alla topplistor har den alltid varit så långt bak. Ja. Bland de sista. Och jag förstår fortfarande inte varför. Nej, jag tycker hon är, de äger på scenen. Ja, och som de var idag, det var fantastiskt. Och deras robot, de hade size doesn't matter, de liksom stod för det, de hade kul, de var levande. Ja. Jag tyckte de levererade och jag hoppades in i det sista, men det är någonting som gör att det är bara vi som gillar den. Ja, den verkar vara jättehatad ute i Europa, jag förstår inte varför. Ja, men alltså, vi pratar om att den har för enkel text och sånt, men då säger jag liksom Norges bidrag. Hur många gånger får vi höra att step one? Believe in it. And sing it all day long. And step two. Det hör vi så många gånger och det går om och om. Ja, och vi kan den ta. Den här har till och med en jävla fräsch rap. Nu står Sverige till och med. Ja. För det är okej. De kommer in liksom. If they disagree on Twitter, don't get sad, don't get bitter. Ja, men alltså jag förstår inte heller. De tjejerna ska vara jäkligt stolta över vad de gjorde. Jag är faktiskt sur, för den här, jag till och med
bara för att känna att jag faktiskt försökte, har jag slängt iväg 2 röster på dem. Det hjälpte inte. Nej. Och jag vet inte varför. Nej. Det är kanske jag som har helt fel smak i det här fallet. Men vi är tillsammans i det här. Det är du och jag. Och det är den här, om det är någon jag är bitter över idag, det är faktiskt att de inte gick vidare. För det här kände jag att de här kunde ha gått vidare även i semi 1. Ja. För mig. Mm. För de levererade. De var kul, de var äkta. Mm. Jag försöker varje år. Det är så fint att du stöttar det här lilla landet. Jag menar så varje år, förutom med Chain of Hearts. Ja, ja. Så har jag alltid tyckt om San Marino. Ja. Valentina Monetta. Ja. Serhat. Ja. De försöker. De var bra. Sluta hata San Marino. Har de gjort något? Är jag outbildad i historia? Är de något med Europa inte gillar San Marino? Jag vet inte. De försöker. Ja. De har till och med en nationell uttagning. Ja. Nej, det här blir mer, förlåt. Det här vi skulle prata om CV2, det är mer att jag ska beklaga och trösta mig att San Marino åkte ut. Åkte ut. Jag var beredd på det. Jag tycker att i mitt hjärta tycker jag inte de förtjänar det här. Nej, inte jag. Det här är kanske den jag tyckte var mest robbed i år. Men vi har den tillsammans. Vi har det här och Belgien. Det här är våra låt. Ja. Ja, med det kanske vi ska avsluta. Ja, men jag säger att det var ett bra program. Det var ett bra program och vi är väl helt okej nöjda med de som gick vidare ändå. Vi kommer ju tillbaka redan imorgon. Ja, och då ska vi tippa finalen! Oj, wow! Vad många fel vi kommer ha. Ja. Med det, vi kommer tillbaka redan imorgon. Ja. Så kommentera, vad tyckte ni? Är ni bittra över San Marino? Är det någon där ute? Ja, exakt. Och gilla och prenumerera så att ni får alla våra videos direkt i ert flöde. Samma sak, kommentarer igen. Det är jättekul att se när ni skriver. Ja, och med det sagt så säger vi hej då. Ja. Vi syns imorgon. Ja, och nu går vi!